spring inte Martin, bara gå. Gå långsamt, för det kanske är någonting här. What the freak? Hallå som helst, välkommen till en video då jag med Rockström ska köra lite mer av Slender Tubbies 3. Men okej, innan jag startar den här videon vill jag såklart ge en shoutout till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen den senaste videon är Rainy, Fortmine B, Linus Fridén, Angel Vega, Emma Gagner, Joakim Lindström, Emily Karlsson och Dagur Kristinsson. Herre min gud, alltså tack så otroligt mycket för att ni blev medlemmar på min kanal. Och jag prenumererar såklart på alla som är medlemmar på min kanal. Och om ni också skulle kunna prenumerera på dem hade det verkligen varit så otroligt snällt av er. Länkarna till deras kanaler finns såklart i beskrivningen och ni kan såklart ångra er i framtiden. Men okej, nu är ni tillbaka till videon. Så hörni, nu är det äntligen dags att spela mer av det här spelet. Och ni verkade verkligen älska den förra episoden. Och det kan vi säga att jag också gjorde, hörni. Lite för mycket. Jag älskade verkligen det här spelet och jag är så glad att ni också gjorde det. Så därför hörni, så är det dags att spela ännu mer av det här spelet idag. Och ni, om ni inte sett den första episoden av det här spelet, tryck gärna på i-et uppe i högra hörnet och se den. Eftersom att i den förra episoden så får man lära sig väldigt, väldigt mycket av storyn. Och om ni ser den här först så kommer det nog vara ganska svårt att hänga med i vad som händer. Så därför rekommenderar jag att se den videon innan ni ser på den här. Men nu kan ju ni, nu har jag inte så mycket mer att säga. Nu tycker jag att vi hoppar tillbaka in i Slender Tubbies 3 och så ska vi se om vi kan klara den här skiten. Men okej, så är vi tillbaka i Slender Tubbies 3. Och nu är vi tillbaka igen och vi är tillbaka med den här frigemen i låten. Nej hörni, vi kör en freestyle mitt i låten. Åh nej, det här kommer gå skit, men here we go. Mitt namn är Martin Rockström. Dags för lite mer Slender Tubbies 3. Vi körde detta spelet i förra episoden. What? Vad ska det här betyda? Men i alla fall, det är dags för ännu mer av detta spel. Tiki Wiki blev ett monster i förra episoden. Vad fasen var det? Vi tror att det var på grund av custarden, men vi är inte helt säkra än. Men nu försöker vi samla in alla custard så ingen annan blir monster. Klipp bort med den här skiten, det där var inte bra. Ja, oh, hörni, här står den här freaking Teletubbin. Här står Tiki Wiki som blev en freaking gigant i den förra episoden. Alla dåliga minnen kommer tillbaka, hörni. Det är ingen smart idé att vi kör den här skiten igen. Men okej, hörni, innan vi börjar babbla alldeles för mycket så trycker vi på continue game. Och så fortsätter vi i kapitel 2, tror jag det var. Som det var. Okej då, here we go. Kapitel 2, resan. Vid den sista kastutplatsen muttrade Tinky Winky. Ja, precis så det var då han blev den här freaking giganten. Han transformerades till ett monster rakt framför dina ögon och försökte att mörda dig. Dock som tur var lyckades du rymma bort till bergen. Bergen fortsätter i flera kilometer och de är så kalla att det nästan inte ens går att vara där. Dock måste du ändå gå över bergen för att komma till utkanten. Därifrån kommer du kunna hitta satellitstationen. Okej då hörni, nu är det dags. Då kör vi då hörni, då är det dags att gå upp på de här freaking bergen. Där de säger att det är iskallt. Det här ser jag inte fram emot hörni. Höj volymen lite. Okej, beskrivningen stämde hörni. Det var ganska kallt här ser vi. Det är nästan så att jag kan känna kylan genom freaking skärmen. Åh nej, jag tycker inte om det. Kolla på den här freaking dimman, det är så kallt. Det kan jag se. Så vi är här uppe hörni på bergen. Och oh, träd. Träden är de enda levande sakerna här uppe som kan tolerera den här kylan. Tycker inte om den tanken. Okej hörni, då fortsätter vi väl gå ner här då. What the freak är det här? Custardskvätt. Custard, så här långt upp på berget. Den är frusen nu. Hörni, det måste betyda att någon Teletubby har tagit sig upp här. För de är ju de enda som har custardsarna. Förhoppningsvis så... nej, det här kommer inte sluta bra. Okej hörni, då fortsätter vi väl gå ner här. Ner i dimman. Det kanske inte är så bra om du springer. För då kanske någon hör dig. Som till exempel Tinky Winky. Vem är det där? Jag kan höra någon prata. What the freak? Det kan vi säga att jag också gör. Okej, okay, jag verkade gå fel håll. Alltså det här kommer ju sluta dåligt. What the freak? Åh oh, nej, rakt ner i dimman. What the freak? Åh oh, nej, what the freak? What the freak var det där? What the freak? Är det där Tinky Winky? Snälla dö dem inte. Inget svar. What the freak? Nej, han verkar inte vara lila, så då är det inte Tinky Winky. What the freak var det där? Okej, nu vaknar vi igen ser det ut som hörni. Vi var verkligen helt knocked out. Helt avsvimmade hörni. Men nu verkar det som att vi vaknar här, eller inte? Jo nu. What the freak? What the freak är det här? Det ligger ben och blod överallt. What the freak, vart är jag någonstans? Riktigt bra fråga. Det känns som att jag kommer spy. Samma här, dra ifrån den här skiten. Oh my god. What the freak, en robot? Åh nej. Ta det lugnt, gå. Han kommer bli slicead, han kommer bli freaking slicead. Hej.
Oh, han sa bara hej. Okej, okay. Vem är du? Vad gör du? Har du sett min night vision kamera? Åh, vi har tappat den. Eller hej då, jag måste fråga vem man är. Jag är Unit 437, en säkerhetsrobot skapad av maskinerna. Och det var maskinerna som också skapade alla Teletubbies. Mitt egentliga mål var att döda mästaren innan den rymde ifrån mainland. Vem är mästaren? Men när jag mötte mästaren visste jag att jag inte skulle vara kapabel med att göra något sånt. Vid den punkten visste jag att jag bara hade två val. Att tjäna eller att bli förstörd. Jag valde att tjäna. Nu måste jag bygga eldar för att hålla mästaren varm. Så vem fasen är mästaren? Jag lagar också mästarens mat. Jag håller mästaren vid liv. Mästaren, var det den där saken som tog mig? Oh, den där jätten. Det är rätt. Så det var jätten som sprang mot mig som är mästaren, okej. Varför blev jag hämtad dit? Imorgon kommer du bli uppskärd och kokad för mästaren att äta. Okej, det är min tid att dra. Jag är inte mat. Jag är rädd att du kommer bli det. Men oroa dig inte. Jag gör väldigt nice salsa. Jag skiter i vilken salsa du gör. Jag vill inte bli mat. Okej, och sist men inte minst, har du sett min night vision kamera? Ja, jag minns det som att du tappade den när mästaren tog dig. Oh. Så vi måste alltså gå tillbaks för att hämta den. Vi säger hej då. Och så går vi. Jag trodde på riktigt att han började skära på mig. Okej, nu så måste vi då gå tillbaks för att hämta night vision kameran. Jag vet inte, hörni. Kan vi gå tillbaks? Det var här nere, ja. Ja då, här har vi rått kött. Jag måste gå ut härifrån innan jag blir mat. Precis vad jag tänker. Jag tycker att vi drar härifrån då, hörni. Och så ska vi se om vi kan hitta night vision kameran. Vänta, var tror du att du går någonstans? Åh, nej. Du är meningen att jag ska skära upp dig och koka dig som mat för mästaren? Ja, men jag måste gå till utkanten och hitta satellitstationen. Om du lämnar nu så måste jag berätta för mördaren att döda dig. Wow. Okej, jag tror att jag stannar nästan. Mästaren kommer vara väldigt arg. Snälla, mästaren kommer förstöra mig om man får reda på att du gick. Jag planerar att vara långt borta innan mästaren får reda på att jag har dragit. Okej då, men när mästaren får reda på att du har dragit kommer han hitta dig och han kommer döda dig. Okej, då vet vi det, hörni. Vi har fått en varning. Då är det väl dags att dra härifrån då, fort nu. Dock tycker jag nästan lite synd om den där killen, för att han kanske blir mördad för att jag har dragit. För han måste ju hålla mig där, och nu har jag dragit. What the freak är det jag har? Åh nej, den vet att jag är borta. Mästaren är tillbaks. What the freak. Jag måste gå tillbaks jättefort. Vänta va? Jag måste lyssna väldigt noggrant. Gå vänster. Så vi måste höra vilket öra man hör ifrån. Okej? Gå höger. Gå höger. Jag hör från vänster sida, så gå till höger. Okej? Okay? Gå till höger. Okej? Okay? Gå till vänster. Okej, okay. Jag tror att det var allt, hörni. Drar vi grinden? Okej, okay, jag tror att jag är säker. Det tror inte jag däremot. Kan vi bara gå härifrån? Säg inte att den är låst nu. Åh, nej, det ser ut som den är. Bakom den här grinden finns utkanten. Dock ser det ut som att den är låst med en freaking kedja. Jag måste hitta någonting för att förstöra kedjan med. Freaking typiskt. Jag har hörni, du får väl gå runt och så får vi leta efter någonting. Och här ser det ut som att vi har ett litet hus. What the freak? Åh, en annan kameravinkel. Skrämde skjuten ur mig. Okej, då går vi väl in här och så ska vi se om vi har typ cutting players eller något. Här har vi ett rör. Okej, då tar jag upp det. Tog bara lite tid. Åh, ett gammalt rör. Jag kanske kan använda det för att förstöra kedjan på grinden. Jag antar väl att vi kan försöka det, hörni. Dock är jag inte säker på hur det ska gå till. Liksom ska man bara... Jag vet inte om det här kommer funka, hörni. Men jag antar väl att vi testar det här, hörni. Vi tar fram röret och ska vi se om vi kan få upp det. Och svaret är... Det freaking gick. Okej, då, det är ingenting jag hatar på. Nu måste jag bara dra och hitta min night vision kamera innan jag går till utkanten. Okej då. Så det var här ute utkanten var. Då antar jag att vi måste gå tillbaks hit för att hitta våra night vision kamera. Då är jag ju inte säker överhuvudtaget vart vi kommer ifrån, hörni. Så vi kanske måste gå. Oh. Om jag minns rätt så var jag på andra sidan av den här frusna sjön när jag blev attackerad. Okej då, hörni, då antar jag att vi går runt den här sjön. Jag kan inte se den dock, så här är den, okej. Så då går vi väl runt den, hörni, eller på den rätt ut sagt. Ramla inte nu bara. Okej. Okej, det var nog inte så mycket smart att vi gick där. Och där har vi den, där har vi den, ta upp den nu. Ta upp den nu, ta upp den nu, skynda dig. Skynda dig, och nej, det ser ut som att linsen gick sönder. Ja, men du freaking skojar. Okej, dra härifrån nu bara, dra härifrån. Tänk inte på linsen nu, tänk på det senare. Bara spring härifrån, tänk på att du inte ska freaking dö nu. Och här borta har vi då grinden. Snälla, ingen här. Please, please, please. Please. Åh, oh, vi freaking gjorde det. Okej då, hörni. Då drar vi då till utkanten, hörni. Och så ska vi se om vi kan hitta den där freaking satellitstationen då. Oh, här kommer vi. What the freak? Är vi i någon öken eller något? What the freak är det här? Vi går ner här med våran kamera. What the freak? Oh, där är satellitstationen, ja. Vi börjar närma oss, hörni. Så ska det se ut. Vi börjar närma oss våran hjälp. Och what the freak, nu är det first person. Varför är det där? Oh, oh.
Snacka om att skiten var crackad. Det går ju för fasen nästan inte att se någonting. Dock är det faktiskt dagen och så vi behöver inte kameran som tur är. Då drar vi ner här borta hörni, där ser jag satellitstationen ja. Bara fortsätt gå ner här. Här ser det ut som att vi har typ något staket eller någonting. What the freak är det här? En custard. Vänta va? En annan custard, hur hamnar den här? Jag borde kolla runt för mer custards innan någon äter dem. Oh, what the... Vi måste hitta 8 custards. Varför blev det tyst? Åh, nej, jag tycker inte om det här. What the freak är det här? Spring inte Martin, bara gå. Gå långsamt, för det kanske är någonting här. What the freak? Hon drog ut sina ögon, hon kan inte se mig. Men hon kan fortfarande höra mig, så jag måste vara tyst. Oh my god. Så fort jag gick hörde hon mig. Hon kan höra allting. What the freak? What the freak? Kolla på henne! Oh my god, dra. Hon springer efter mig. Oh my god! Här har vi inte kastat runnit. Dra dit. What the freak? Min night vision kamera kanske är användbar. Varför skulle den vara användbar? Och här är mörkret. Åh nej, jag hatar det här. Jag hatar det här. Till 100%. What the freak? Fort är han? Oh my god. Jag satt fast där. Jag klarar inte av den här skiten hörni. Vart fasen är alla de här kastrisarna? Där har vi en av dem. Så ska det se ut. Nu har vi 3 stycken av 8 totalt. Okej hörni, då tycker jag att vi skannar runt lite här i området. Jag tyckte jag såg någon. Precis där ja. Vart är hon? Vart är Lalla? Precis där vi ska gå. Gå upp här kanske det finns en kastrut om vi har tur. Please. Så ska det se ut ja. Okej, ta den. Så ja, nu har vi 4 av 8. Vi har hälften. Hoppa ner här. Och så ska vi se om det är någon kastor där. Har vi någonting här bakom kanske? Det ser inte ut som hörni. Yes! Där har vi en! Så ska det se ut! Tack för den skiten! Där uppe har vi en! Så jag precis vid starten! Kom igen, spring. Jag vet inte vart den är. Ta bara den här. Vart är den? What the freak? Där är den! Jag stod freaking på den. Okej, kom igen. Där är den. Okej, hon följde efter mig. Spring bort hit. Så ni inte kan ta mig. Och där finns det till ja. Jag ser 2. Jag ser båda. Kom igen. What the freak? Vad sprang vi upp på? What the freak? Okej, där har vi en. Och här har vi den sista. Här har vi den sista kastruden. Kom igen. Ta den. Så ja. Okej, jag tror att det är alla av dem. Jag hatade det där. Nej. Jag skulle backa om jag var du. Skit också. Lalla blockade utgången. Jag måste locka bort henne på något sätt. What the freak? Oh, rubble, what the freak? En sten kanske är användbar. Ska jag slänga den på henne eller? De här pelarna ser ut som att de kommer ramla. Ska vi på riktigt mörda henne? Ja. Jag kanske kan hitta ett sätt att få henne att stanna där under. Ja, om vi gör ljud under dem. Vad fan är det jag ska göra? Just jag har en sten ja. Om vi kan slå ner dem med en sten kanske? Hon dödade sig själv. Hur freaking dum får man vara? Kolla på henne. Dra här och nu. Jag tyckte inte om den där delen överhuvudtaget hörni. Gå därifrån. Tänk inte på det. Vi är långt borta. Vi är long gone. Jag tror att vi är vid satellitstationen. Så ska det se ut. Jag är här. Här är ingången till satellitstationen. Här har vi ingången till hjälpen hörni. Hur kommer jag in? Jag antar bara att vi går fram till dörren. Då ska vi se om den har handtag eller någonting. Stationen går hela vägen in genom de här bergen. Men jag undrar hur jag kan öppna den här dörren. Okej, då finns det inga handtag här hörni. Nej, det är så länge inte de här handtag. Men det ser mer ut som kofotar. Oh, här finns det spakar hörni. Okej, så vi måste alltså hitta någon slags kombination. Då antar jag att vi måste hitta någon kombination någonstans. Då vet inte jag exakt vad det skulle kunna vara hörni. Kanske här borta någonstans. Nej. Jag hoppas hörni, vi får väl dra i de här skitarna då. Oh! Vi drar i flera i taget. Oh, vi kanske måste dra alla uppåt, ja. Så måste det säkert vara. Oh! Sådär. Hörni, jag vet inte hur vi lyckades göra det där. Nu tycker jag att vi går in i satellitstationen. Och här är vi. Vi är framme vid våran hjälp. Och här har vi sista kapitlet. Då kör vi hörni. Kapitel 3, spring iväg. Du har rest en väldigt lång väg och du lyckades rymma från de där varelserna borta vid den hemliga lyan. Du lyckades även springa ifrån från Tiki Winkies nya fas borta vid mainland. Precis när han blev ett freaking monster. Du lyckades ta dig till utkanten och mötte Lalla. Men efter allt det här som hänt hittills så är du fortfarande vid liv. Och till slut har du kommit fram till satellitstationen. Det här är så freaking exalterande hörni. Oh, what the freak är det här? Jag tycker inte om det här. Åh nej.
Jag tycker samma grej. En död kropp, hon är borta. Oh my god. Åh, det ligger ett papper bredvid, vad står det här? Det står det, gå härifrån innan det är för sent. Vad hände här? Du ser väl själv att hon har blivit dödad. Eller faktiskt hörni, så finns det ju massvis med saker som kan ha hänt henne. Då ska vi se om vi kan rymma härifrån och vi ska lyda hennes meddelande. Men det kan vi såklart inte göra, så vi måste gå in i den här skiten. What the freak? Lasrar! Oh my god, vi kör freaking Mission Impossible. Du fortsätter gå ner här och gå utifall att det är någonting här som kan höra oss, som till exempel Lala. Och vad är det här? Det är en stor dörr som är öppen. Snälla, crusha mig inte. Det låg en till död kropp här. What the freak? De har på riktigt skurit ut hans freaking tarmar. Vad skulle kunna jag så där med någon? Till exempel Tinky Winky, till exempel Lala. Då går vi ner för den här korridoren då, hörni. Sakta men säkert, och så ska vi se om vi hittar någonting här nere. Den här musiken. Här ligger en till kropp. Hörrni, jag har en känsla på att det är någon här inne som är ute efter oss. What the freak, har hänt här framme? Oh my god, vad är det här? Vad är det här för freaking ställe? Gå bara runt här, håll utkik utifrån att det är någon som kollar på oss genom mörkret. Och här ser det ut som att det går en trappa rakt ner. Det var en återvändsgränd. Då får jag väl gå åt andra hållet då, hörrni. Och här kan vi också gå rakt, ja. Okej, då går vi väl ner här då, hörrni. Och så ska vi se om vi kan nå trappen härifrån. Ja hörni, det kan vi. Då har vi en öppen dörr här och jag måste bara kika vad som finns här inne. Åh nej, jag tycker inte om det här. Okej, gå runt här. Här har vi ännu en till trapp ner hörni. Jag antar väl att vi går ner här när vi kommer till trappen. Och trappen börjar precis här. Okej då hörni, då går vi väl ner för den här trappen då. Och så ska vi se vad vi har här nere. Vi har en stor dörr här. Ett hemligt center. What the freak? Här har vi ingången till det hemliga centret. Okej, den är låst. Jag måste hitta en väg att öppna det. Så det här var alltså en återvändsgränd då, helt enkelt. Kul. Riktigt kul. Då får vi helt enkelt gå tillbaka till där vi var innan. Och så antar jag att vi testar att gå ner för den där trappen vi såg innan. Here we go honey, då går vi väl ner här då. Åh nej, tycker jag inte om det. Tycker inte om den här kameravinkeln bakom de här freaking grejerna, vad fasen det är. Jag kan inte se mig själv, what the freak, vart är jag? Hörrni, det ser inte ut som att vi kan göra någonting överhuvudtaget förutom att gå upp på den här trappen här. Då tror jag bara att den leder runt igen. Jag tänkte, oh, men det fanns en ingång här. Host, host. Det var en lila text. Ett Tinky Winky här, ta det lugnt. Var tyst. What the freak? Är det där? Nej, det är någon blå. Mår du bra? Smärta, så mycket smärta. Snälla, du måste verkligen hjälpa oss. Vad var det exakt som hände här? Allting hände så fort. Det här monster kom in i stationen och började att döda alla. Den var grön och den hade en motorsåg. Men dåligast av allt hade den inget huvud. Men den levde fortfarande. Det är Poe. Poe är den som är röd och Tips är den som är grön. Så nej, det var inte Poe. Jag har aldrig sett någonting liknande. Det var verkligen skräckenjagande. Alla började få panik. Och jag gömde mig så bra jag kunde för att gömma mig. Och den attackerade mig men jag lyckades rymma. Men nu är jag otroligt mycket smärta. Alla andra är döda. Jag hatar det där. Vi måste röra på oss. Det måste vi definitivt göra. Lyssna, du måste kontakta militären och säga till dem vad som hände. Okej, så vart är militären då? Du kan skicka ett meddelande till dem genom Secret Center. Och det var den som var låst hörni. Och så fort de får den så kan de komma och hjälpa oss. Men du måste troligen ha en keycard för att komma in där. Då vet vi vad vi ska hålla utkik för hörni. Och var kan jag få keycarden ifrån? Kanske lite för mycket information att fråga om. Jag tror att en annan medlem av personalen hade den nyckeln på andra sidan av den här dörren. Då låste någon den här dörren för att försöka att låsa monstret inuti. Menar de är den där andra personalen då eller? Du kan komma till den andra sidan av den här dörren genom att krypa i ventilationen bredvid dig. Det var så jag kom hit. Men var varsam, den där saken är fortfarande här. Ja men du skojar. Jag kommer tillbaka snart, får vi hoppas i alla fall. What the freak, så vart har vi ventilationssystemet? Vi har väl precis där. Åh nej. Åh nej, jag hatar det här hörni. Jag antar att vi ska ner här då. Det här är inte kul hörni. Det här är inte kul. Gå in här och leta efter en keycard. Oh my god, jag hatar det här. Jag hatar det här. Dock sa ju han att han inte hade ett huvud, så kan han ens höra eller se då? Jag vet inte hörni, men jag antar att han kan det på något sätt. Då har inte jag velat att vi går in där. Vad är det mycket som händer? Nej, snälla nej. Han är där inne. Blodet. Oh my god. Han dödade min vän. Oh my god. Oh my god, what the freak. Har vi någon keycard där? Jag ser ingen keycard. Det är ingen keycard där. What the freak. What the freak, vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Ett ben. What the freak, jag tycker inte. What the freak. Oh. Jag börjar inbilla mig saker. Åh nej hörni, det här är inte bra överhuvudtaget. Jag hittar den där freaking keycarden här nu. Det är Tinky Winky. Okej, jag bara inbillar mig, tack gode gud. Vi har blod där med, men jag ser ingenting där. Och där har vi. Åh nej, där hade vi Poe, det var han vi spelade som. Oh my god, jag hatar det här. Okej, gå ner här, bara skynda dig.
Jag ser alla tre med den där bollen som låg utanför huset. What the freak är det här? What the freak? Här har vi en till sån. Där var keycarden. Okej, där har vi keycarden. Ja, okej, nu måste vi bara härifrån hörni. Nu måste vi bara härifrån. Dra härifrån här nu. Dra härifrån här nu. Bara spring. Ingen är här än. Men det kommer säkert komma någon. Bara spring. Bara spring. Bara spring. Please. What the freak? Jag minns inte exakt var ventilationen var hörni. Förhoppningsvis var den här någonstans. Kom igen. Här är den. Men kryp då. Jag hatar det här hörni. Jag hatar den här skiten. Se inte att han kan krypa i ventilationen. Oh my god. Här är vi. Oh my god. Så mycket död. Oh my god. Kolla på den här skiten. Då vet vi det. Vi har fått det bekräftat. Han är kvar här någonstans. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Jag minns inte exakt vart jag kommer ifrån hörni. Bara dra. Bara dra. Oh my god, du skojar med mig. Dra. Hur snabb är han? Oh my god. Nej, han är för snabb. Han är för snabb. Jag kan inte ha där. Jag kan inte ha där. Oh. De här kameravinklarna. Kom igen, kom igen. Spring hit, spring hit, spring hit. Kom igen. Okej, spring runt. Spring runt. Tredje gången gilt, Tony. Tredje gången gilt. Kom igen. Spring runt. Spring runt. Amen. Okej, Ronny, jag antar väl att vi bara springer rakt fram här. Jag vet inte vart vi ska dock, men han är precis där bakom oss. Jag vet inte vart jag springer, Ronny. Jag bara springer rakt ner här. Är det här laserna bara? Ja, just det. What the freak är det som händer? Oh! Just det! Oh my god, vi är för bra på den här skiten, Ronny. Vi är alldeles för bra. Och nu är lasern inaktiverad med. Ta den, ja. Oh my god. Mm, den här kanske är bra. Precis, det är den första karaktären i ett freaking spel som tänker smart. Stackars Dipsy, jag är glad att det är Overlock. Ja, precis, han förtjänade ju verkligen inte det där dock. Förtjänade den typ för att det var ju han som försökte freaking dala med precis. Okej, Ronny, då går vi väl tillbaka ner här. Och nu borde vi kunna gå ner här fritt. Och så går vi in i Secret Center. Here we go, Ronny. Nu händer det. Nu händer det. Och vi är inne i Secret Center. Skicka ett meddelande till militären. Och dra. Kom igen då, kör på. Kör vi Resident Evil eller? What the freak är det som händer? Gå ner här. Skicka ett meddelande här och nu. Oh, det är den där mikrofonen. Vad gör han här? Vad gör No-No här? No-No? Vad gör du här? Jag gör dem bättre. Jag gör saker bättre. What the freak snackar han om? Vad menar du för något? Jag infekterade Castoden. Jag gjorde dem bättre. Det är No-No's fel. Du gjorde allt det här. Ja, det gjorde jag. Vad menar du med att du gjorde dem bättre? När någon äter en infekterad custard så dör de timmar senare. What the freak? Är det bra enligt No-No? Men efter ett tag så vaknar de igen. Men de lever inte längre. De är för evigt döda. What the freak? Det som mot custarden känner inte längre känslor. De är helt tomma inuti. Med bara en vilja. Att döda de som lever och göra dem bättre. Och över tiden så kommer de som åt custarden mutera. Det var det som hände med Tinky Winky när man blev ett monster. De blir starkare, längre, snabbare. Och kan till och med börja växa ut nya leder för att kunna döda saker lättare. Det är så här Teletubbies ska vara. Skulle inte tro det va? Oh, nu kan vi antingen spela med honom och låtsas som att han gjorde någonting bra. Eller vara emot honom. Vill vi verkligen inte hålla med honom, då känns det som att han kommer att attackera oss. Vi ser att det är smart, vi ser att det är smart. Tack, Guardian. I alla fall, du kanske undrar vad anledningen bakom allt det här är. Ja. Maskinerna gör misstag när de skapar alla Teletubbies. De gör dem klena, de har begränsat sinne och deras känslor är deras svaghet. Det är därför jag infekterade alla Custards, för att göra dem bättre. Den här freaking killen alltså. Och nu jag kommer fortfarande låtsas som att han gjort någonting bra så att han inte börjar mörda oss. Bra, då måste du veta vad som händer. Oh. Det gjorde ingenting bättre. Du är svag och du vet för mycket. Och baserat på din reaktion så kanske du inte ens till och med vill ta viruset. Vilket är anledningen för att du bara är ett hinder. Jag kontrollerar alla maskiner nu. Jag kontrollerar allting. Den här killen. Som allt annat levande är det dags för dig att dö. What the freak. Hej då, Guardian. What the freak. What the freak. Ska jag springa ifrån eller? Jag har min lilla motorsåg. Jag är inte rädd. Vilken badass vi är. Oh. Oh my god, vilka tips. Okej, jag kommer tillbaka när jag läst allt det här. Okej, så vi kan attackera, vi kan blocka, vi kan springa och vi kan rulla. Den gula mätaren här nere är vårt liv och den blåa mätaren här är vår andfåthet. Och när det blinkar ut betyder att motståndaren kommer attackera. Okej då, hörni. Är ni redo? Kolla hans freaking liv. Okej, nu vi kan göra det här. Kom igen nu. Håll i er. Nu kör vi. Nu kör vi. Oh my god. What the freak? What the freak? Han kommer attackera! Han kommer attackera! Okej, okay, rulla! Hur rullar jag? Hur rullar jag? Oh, what the freak är det där?
Vad var det där? Jag vet inte hörni. Oh my god, du skojar. Oh my god. Du skojar. Döda den jäken. De där gröna sakerna ger oss liv. Okej. Och vi kör högerklick och så trycker vi bak. Okej, det är så vi rullar, okej. Nu kör vi. Okej, rulla. Kom igen. What the freak? Kom igen. Kör på. Han drar. What the freak gör han? Kom igen då, din lilla jäkel. Dö. What the freak? Han förlorar armen. Hey. Argläge aktiverad. Du skojar, du kommer bli förstörd. Det är du som kommer bli. What the freak är det här? What the freak? Gör någonting. Mm-hmm. Ta det här livet. Kom igen, hoppa då. Mm-hmm. Dö. Kom då. Mm-hmm. Dra tillbaks, kör på. Och så då kör vi, kom igen, ta den där. Och så, en attack, och så drar vi. Ja, kom. Mm-hmm. Ser ni finessen? Jag tror inte ens jag tappar liv. Vi är för legendariska. Ta den där livgrejen utifrån att dock. Det är orimligt, du är för snabb. Jag hinner inte med ett tweet. Kom igen, kör. Och vad gör han? Det var första gången den här attackeraren skadade mig. Kom igen då. Lillboda. Han är död. Vi är för bra på den här skiten. Gå hit och skicka signal. Mayday. Guardian till all militär. Hör du mig? Över. Vi behöver din hjälp. Nu. Oh my god, kom igen. Jag hade ingen aning om att det här spelet skulle ha en freaking boss fight. Det här är för mycket för mig hörni. Nu kommer vi. Vi går ut. Så ska det se ut. Där är no-no. Varför är du här? Du borde vara död. Det är över no-no. Ge upp nu. Nej, saker har bara börjat. Maskinerna skapar en ny armé av newborns. De översvämmar landet och infekterar alla levande saker just nu. Newborns, vad snackar du om? Ja, de är en del av min kreation. Nu när en ny Teletubby skapas så har de redan det där custard-viruset i sig. Den enda nackdelen med det här är att de inte kan ha päls. Men det gör inget för de som redan är döda. De är mina newborns. Hatar det här. Jag underskattade dig, Guardian. Eftersom att du dödade The Announcer så visade du mig att du har lite värde ändå. Precis, och på ett försök. Du är mycket smartare och starkare än vad jag trodde. Du är annorlunda än de andra. Om du går med mig kan vi göra den här världen en bättre plats. Aldrig. Gå med dig, aldrig. Du dödade mina vänner. Precis. Okej, det visar sig att du inte kan förstå. Åh nej. What the freak? Åh nej, här kommer han. Du kommer inte stoppa mig. Jag kommer inte tillåta det. What the freak? Okej, senare på dig Poe. Poe döda. En till boss fight. What the freak? Du skojar. Oh my god. Vad du fick göra? Kör vi Pokémon? Om du kommer han. Kom igen. Kör på. Boom. What the freak var det där? Du ska freaking dö. Din jäkla. Dra. Men... Ta det där livet, kom igen. Det hjälpte oss inte överhuvudtaget. Där har vi liv, kom igen. Ta det. Sådär ja, okej, bra. Boom, okej, nu kör vi. Bra. Kom igen då. Vad händer nu? Nu kommer fas 2. Vilka freak är det här? What the freak är det där? Du skojar mig. Kolla på dig. Jag klarar inte av det här. What the freak? Vad gör han? Han kan kasta eld. Kör. Dra. Dra nu. Kör på. Kör så många. Snabb du kan. Vart är livet? Precis där vi gick. Och så drar vi hit ner. Så tar vi det här livet med. Och där kom skriket igen. Kör. No. Vad händer? Nu är det nog på. Jag är klart med det här. Han är en freaking spindel. Men du skojar med mig. Vad är det här för skit? Kör på. Nu kommer han tack. Men du skojar med mig. Hörrni, där är slutet. Där låg livet. Eller så är det inte slutet. Kom igen. Oh my god. Kom igen, så ja. Kör. Dra, hallå liv. Så ja. Kom igen. Kör. Jag måste verkligen vara i han. Dra.
Oh, jag visste det. Okej, okay, ta livet. Boom. Okej, okay, nu kommer jag tillbaks. Kom igen. Kom igen. Jag skiter i det. Jag skiter i det. Nu dödar vi han. Nu dödar vi han, hörni. Nu dödar vi han. Oh, wow. Kör. Ta livet. Ta livet. Ta livet. Ta livet. Kör. Vi kör. Vi går all in. Vi går all in. All in. All in. All in. All in. All in. Står jag? Är det slutet? Är vi klara? What is no-no? I don't know. Förlåt, Poe. What a freak. Vi kunde jobba tillsammans. Vi kunde byggt en bättre värld. Nej, du gör en sämre värld. Tror du på riktigt att du har vunnit? Den här världen kommer bli aska. What the freak? Det är för sent. Vi ser Unono nu. Hej då, Unono. What the freak? Så ja. Kom igen. Va? Kör på, kör på. Han är borta. Han är död. Oh my god. Det är klart. Oh my god. Och där kommer de. Det är militären. De är här. Oh, här är de. Jag är Sergeant Miles. Vi fick meddelande härifrån. Det är hemskt. Alla är döda. Sakta ner, vilka är döda? What? What? Vad händer? Vad händer? Du kanske vill se det här. Oh, de ligger kvar, ja. What? Vad är? Vad är det som händer? Oh my god. Det är hans skapelser. What? Du skojar med mig. No-No har tagit över. Vi måste fightas. Good ending. Applåder. Freaking applåder. Vilket jäkla spel. Oh my god. Vi freaking gjorde det. Oh my god. Det här spelet var legendariskt. Tack för att du spelade. Tack Seaworks för att du skapade det här spelet. För det här var hur legendariskt som helst. En applåd för Seaworks, please. Alltså, wow. Hörrni, det här spelet har verkligen varit en upplevelse. Och jag har älskat det här spelet från början till slut. Jag hoppas såklart att även ni tyckte om den här lilla kortserien på kanalen. Men alltså, vilken jäkla plot twist då, hörrni. Alltså, jag hade ingen aning om att det var Nono som var bakom allt det här. Aj, hörrni, otroligt bra spel. Tryck på exit. Min mus är borta. What the freak? Exit. Helt sjukt. Men okej, hörni, om ni gillar den här videon, då vet ni vad ni ska göra. Men okej, det var allt för den här videon. Jag med Rushroom har kört lite mer Slender Tubbies 3. Om ni gillar den här lilla kortserien på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni har gjort det. Så hörni, tack för att ni kollade på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi, hörni. Tja då.